Välkommen till Talang Charlie Caper, som är inte bara trollkarl utan gatuartist. Ja. Vad säger han? Säger man gatuartist? Ja, det tror jag. Ja. Åker du runt hela världen och uppträder? Ja. Ja. Det låter ju glamoröst, men det innebär att jag packar min väska och sen så åker jag till något ställe jag tycker låter trevligt. Så det är alltid det att jag åker till. Som gatuartist så jobbar man bokstavligen för sin överlevnad. Jag lärde mig på det viset. Jag var i London och hade inga pengar överhuvudtaget. Och så var det en situation där jag, om jag ska äta middag idag så måste jag gå ut och tjäna 10 pund på att göra gatukommor. Minst. Ja. Och så var det så en hel sommar. Och sen i slutet av sommaren så kunde jag. Så funkade det på mig. Hej, hej. Du, det fordras mycket här för att vi ska tycka att det här är bra du gör. Jag tänker framför trollerinummer som jag har satt ihop för idag. Det är riktigt spännande. Det är liksom premiär på det här numret. Det är det. Mm. Du har aldrig gjort det förut. Jag har repeterat den mycket, mycket, mycket. Ja, det är det. Är bara att köra igång. Perfekt. Tack. Det är så skickligt så klockorna stannar. Nej, är den borta? Den är borta! Mitt trollkars hjärta. Tack så mycket. Tack! En liten börs, om man kunde få en sån skulle ju vara fantastiskt. Det ser ut som det ryms så mycket som helst. Ja. Det får plats skulle ju vara hur mycket som helst. Tack. Ja, men jag... Det så skulle jag vilja ha. Du är ju fantastiskt begåvad och det, vi fattar ju ingenting. Vi känner ju stendumma som vanligt. Liksom. Men det, jag väljer att ta det också som en komplimang. Ja, gör det. Du höjer liksom mysfaktorn och förundranfaktorn här inne i salongen till max med det här numret. Åh, härligt. Tack.